Vi har en Fendt här i Sundhult, en Pharmer 306 LS. Vi har också en Volvo BM320, en Buster och vi har en Malva 460 skotare. Alla de här maskinerna kör vi på HVO för att HVO är bättre att köra på än med diesel. Och då pratar jag inte bara miljöegenskaper, alltså att det är ett fossilfritt bränsle. Utan det finns andra saker som gör att du också kanske borde välja HVO framför din diesel. Jag erkänner. Anledningen till att vi valde att köra HVO100 i våra traktorer och så. Det är att det är ett fossilfritt bränsle. Att det framställs av förnybar råvara. Men så börjar man ju fundera. HVO100, fungerar det i våra gamla traktorer? I vår gamla fänt, I vår gamla Buster? Och när man dyker ner i vad HVO är. Så visar det ju sig att för en småskalig gård som vår, som inte kör jättemycket traktor, så är det ju faktiskt bättre av flera anledningar. HVO, det står för hydrerad vegetabilisk olja. Och det kommer sig av hur man framställer HVO och vilket råmaterial man använder. Och råmaterialet det är vegetabiliska oljor eller animaliskt fett. Dieseln som du får där, den kan du använda i traktorer eller i din personbil. Och tittar du på livscykelanalysen och jämför den med fossil diesel så är det uppemot 90 lägre koldioxidutsläpp. Och då tittar man på hela livscykeln, liksom från att du tar upp och framställer diesel och tills det att du det, då kan det vara 90% lägre koldioxidutsläpp. Och detta är en anledning till att eh, tillverkaren Huddig nu levererar sina maskiner med HVO i tankarna istället. Hur kommer det sig då att det är så mycket som 90% lägre utsläpp av koldioxid? Helt enkelt så att det bygger på förnybara källor. Och förnybara källor det bygger på att man har en kolcykel. Att det kolet du släpper ut från traktorn kommer också ner till växter eller djur i det här fallet. Och binds där som sedan används för att framställa ny, nytt bränsle. Jämfört med den långa kolcykeln som är det fossila bränslet som har så oerhört lång tid innan det kommer tillbaka i någon cykel. Så det är inte mätbart utan den koldioxiden du bränner ut, den släpper man bara ut och det, det är så lång tid så att man kan inte se att det är någon cykel överhuvudtaget. Så det är därför du kan räkna med att du minskar koldioxidutsläppen med så mycket. En annan fördel med HVO är att du har väldigt lite svavel i det, mindre än 5 ppm. Och att det är så lite svavel, det beror på tillverkningsprocessen. Och det gör att en motor som körs på HVO släpper ut mindre svavel, vilket också resulterar i mindre försurning av naturen, vilket svavlet ger upphov till då. Och bränslet blir mindre korrosivt mot, alltså inne i motorn, att det korroderar inne i motorn, tack vare att det är lägre andel svavel i bränslet. Kör du en bil med förbränningsmotor så släpper du ut partiklar. Partiklar ut i luften som påverkar luftkvaliteten. Det är därför man har diskussion om att förbjuda bilar med förbränningsmotor in i stadskärnor, exempelvis på grund av att förbränningen i motorn släpper ut sotpartiklar och andra småpartiklar från förbränningen. Skulle du välja att köra en bil med HVO istället med fossilt bränsle så skulle du minska de partikelutsläppen med mot 30 procent. Det gör du för att HVO har en effektivare förbränning som minskar sotpartiklar och andra partiklar. Och då har alltså mindre partiklar som släpps ut genom avgasröret när du kör en bil med HVO. Man kan mäta den här förbränningseffektiviteten i motorn och då har man ett tal som heter och den kan gå upp då Har du total förbränning så blir det 100. HVO ligger mellan 70 och 90 med sitt setantal. Diesel ligger på ja, ungefär 51 med sitt setantal. Det gör att du får en effektiv förbränning som alltså, tar väck alla smutspartiklar inne i motorn och faktiskt kan leda till att du får ut en bättre motorprestanda i vissa fall. En förbränningsmotor släpper också ut kväveoxider. Och Eftersom en HVO har en jämnare förbränning, inte har förbränningstoppar och så, så kommer kväveoxiden att minska utsläpp. Inte jätteradikalt, men det kommer att minska lite grann, vilket också ger mindre utsläpp. En annan fördel för oss som bor på en småskalig gård och kör med maskinen lite då och då. Speciellt om man tänker sig på vinterhalvåret när det är låga temperaturer ute. HVO har bättre köldegenskaper. Det håller sig mer flytande vid lägre temperaturer, vilket gör att maskinerna blir mer lättstartade när det är kallt ute om jag har HVO i tanken. När du framställer din HVO så har du ju ett råmaterial som ska bli HVO. Till det så tillför du vätgas under högt tryck och hög temperatur och på så sätt så får du väck syre och föroreningar i det som blir din HVO. Föroreningar det kan vara exempelvis olika metaller och så vidare, fosfor och annat som du försöker få väck. Eller du får väck så du får en ren HVO som du kan använda sedan. Att du får väck syret är faktiskt avgörande för oss som har en liten gård och inte kör maskinerna så mycket. För det minskar risken för oxidation och mikrobiell tillväxt, alltså alger. Vi kan undvika att få algtillväxt inne i motorn. Och för oss som har råkat ut för det och fått in skräp i till exempel dieselpumpar som har havererat. Det är inte skoj. Med HVO så har vi ett rent bränsle så det gör ingenting att det lagras i tanken i traktorn under en längre tid. Dessutom så är den kemiska strukturen som du får på HVO sådan att det går bra att lagra det över lång tid. Det finns ju en nackdel med HVO och det är energidensiteten, alltså mängden energi som finns i bränslet. Om vi tar en liter fossilt, fossil diesel så innehåller den 35,9 megajoule energi. Medan HVO innehåller 34 megajoule energi per liter. Så det är lite lägre. Det är alltså, skulle man räkna på det så blir det en ökad förbrukning på 1-2 procent. Men i praktiken när vi kör med vår traktor och så, så 1-2 det påverkas nog mer av hur vi kör med maskinen än vilket bränsle vi har i om vi ska vara ärliga. Det finns en annan nackdel med HVO. Om jag idag den 9 november 2024 åker ner till Varberg till en mack för att tanka så kostar den fossila dieseln där 17,74 kronor liten. Och i det priset så är det inräknat koldioxidskatt och skatt. Tar jag pumpen jämte och tankar HVO100 så kostar det mig 20 ,49 kronor 49 öre. Och I det priset så är det ingen koldioxidskatt eftersom det bygger, man framställer HVO på förnybara källor. Så det är ingen koldioxidskatt på det. Dessutom så är den skattesubventionerad. Så det finns ingen skatt på det på det sättet. De här priserna det är vad du betalar när du tankar din bil på macken. Vi som använder det i näringsverksamheten i de gröna näringarna, jordbruk och skogsbruk till exempel, kan ju dra momsen och då får vi ett pris på 16 kronor och 39 öre liten för HVO och för den fossila dieseln så blir motsvarande siffra 14 kronor och 19 öre liten. Dessutom är det ju så att vi kan få återbetalt på skatten för den använda dieseln genom, inom de gröna näringarna och det finns ett, ett belopp där som är i år, 2024, 3 kronor och 93 öre per liter ungefär. Det gör att vi får dra av det på den fossila dieseln och då får vi ett pris på 10 kronor och 26 öre. Det skiljer alltså 6 kronor och 13 öre litern om jag tankar traktorn med eh, HVO istället för fossil diesel. Det betyder att bränslet är 60% dyrare. Nu finns det ju andra fördelar också i bränslet med att det inte förstör motorn. Det är bättre förbränning och sådana här saker. Och vi har valt att köra med fossilfritt bränsle och ta den lite högre kostnaden. För vi tycker det är viktigt och vi tror att de som köper vårt kött, våra ägg och så vidare tycker att den omställningen är viktig. Att vi får ner den fossila koldioxidutsläppen som vi har i atmosfären. En av de största friktionerna vi har för att köra HVO det är att vi måste åka ner till Varberg eller Falkenberg för att tanka HVO. Det finns ingen mack här som har HVO 100 vid pump. Det är inte så jättegott om dem överhuvudtaget. I Varberg så finns det två. Mackar som erbjuder HVO 100 vid pump och likadant i Falkenberg så finns det två stycken där. Så vi tar med oss dunkar ner till kusten och fyller upp med bränsle. Det är ungefär 4,5 5 mil ungefär till mackarna där. Och så fyller vi på med bränsle i dunkarna och så tar vi hem till våra traktorer och skotrar och så. Och då händer det ofta att vi kör med vår dieselbil och passar på att tanka upp tanken i den bilen med HVO100 så vi kör bara med HVO100. Det är ett bättre utbud av tankställen för den som kör med tung trafik för det finns många tunga fordon som väljer att köra med HVO100 då med miljöprofil på företaget. Ska säga det att eh, när vi byggde vår växthustunnel här i Sundhult så använde vi ett företag som heter Miljöschakt som kör sina grävmaskiner på HVO100. Det var också de som hjälpte till att bygga fibernätet här i bygden och de körde alla sina entreprenadmaskiner på HVO100 då så att eh, de körde på fossilfritt bränsle. Så det går ju om man vill och är beredd att ta lite extra kostnad för det. Rent historiskt så har det förekommit en del kritik mot att man använder palmolja eller palmoljarester. Palmoljarester förkortas PFAD. Att man skulle använda det när man framställer HVO. Så är det inte i Sverige sedan en tid tillbaka, utan här är det helt utan palmolja och palmoljarester. Tittar vi på det raffinaderiet som Prim startade upp 2023 för att tillverka HVO100 så använder de exempelvis talgolja istället och det har vi ju mer lokalt här i Sverige. Och eh, Vi vet ju att HVO kan tillverkas av slaktavfall och så. Så att det finns ju möjlighet att producera ett eh, dieselbränsle här lokalt i Sverige till stora delar, vilket är väldigt bra om man tittar geopolitiskt kanske. Däremot så använder de flesta tillverkare en del naturgas när de tillverkar sitt sin vätgas. Jag berättar innan att man tillförde ju vätgas under högt tryck och hög temperatur när man framställde HVO. Och den vätgasen framställs till viss del av fossil naturgas. Naturgas är ett fossilt bränsle. Å andra sidan så vet du och jag att man kan ju framställa vätgas av förnybara källor också. Så det är ju en pågående process att man tar väck det fossila hela tiden. På Prim så utnyttjar man restflöden från andra delar av tillverkningen när de framställer sin vätgas. Så, och den andelen ökar ju hela tiden. och Kan man ändra den sista delen som de använder naturgas till, att använda förnybara bränslen i fram, den framställningen, så blir det ju bara bättre och bättre. Jag ser egentligen bara en nackdel och det är den lite högre priset där. För oss i så är det självklart. Vi vet ju att vi får mindre koldioxidutsläpp. Eller rättare sagt, vi får ett koldioxidutsläpp som ingår i den korta kolcykeln, vilket är bättre. Och det gillar vi. För vi vill ju att det ska vara ett kretslopp av kolet hela tiden. Vi vet att det blir mindre partikelutsläpp. Vi får bättre luftkvalitet här i Sundhult och vi minskar svavelutsläppen med försurning och eh, ja, rent partikelutsläpp och så. Och så framför då bättre köldegenskaper så att vi kan starta våra maskiner lättare på vintern. Och vi slipper den här alltillväxten i tanken som kan bli om maskinerna står ett tag och med det riskera att vi förstör bränslepumpar och så i dieselpumpar i traktorerna med dyra reparationer. Det är ju helt suveränt att slippa det. Vissa vill ju ha blank diesel istället, helt utan inblandning av någonting annat. Då går det ju lika bra att köra med fossilfritt bränsle som HVO för att slippa det. Så vi kommer att fortsätta att köra med HVO i de maskinerna som kräver diesel. Sedan försöker vi minimera mängden maskin som vi kör. Så får vi se vad som händer i framtiden. Det var vad jag hade att berätta om HVO och varför du kanske också ska välja HVO när du kör din personbil eller på din småskaliga gård. Jag säger hej från Sundhult.